debatten. Satt där i bilen på vägen hem, jobbat över 4 timmar sedan klockan 5. Kände mig trött. Satte mig själv, är hemma snart. Hoppas kärringar har sparat lite mat. Det var då som det kom en bil i kurvan. Vill du bli annonsplats i Vägverkets reklam? Vill du bli så tilltryckt så du noppas av en gram? Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Vill du bli den skadaste som gått i ett par skor? Som sämre ger av dans och till och med de blinde bror. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Hela semestern låg framför mig. Vi hade längtat, jag och min tjej. Sao jomla gats. Suttit 8 timmar bakom bilens ratt. Var nästan framme när kväll blev till natt. Det var då som det kom en gammel Opel. Någonstans i Vägverkets reklam. Vill du bli så tilltryckt så du noppas av en gam. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Halvljus, blända åt det halvljus. Vill du bli den skadaste som gått i ett par skor? Så sämre gör du dans och till och med de blinde bor. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Vill du bli så tilltryckt så du doppas av en gång. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Halvljus! Blända åt det halvljus! Vill du bli den skadaste som gått i ett par skor? Så sämre gör och dans och till och med de brinner i blod. Allt det där kan hända dig om man inte bländar åt det halvljus. Tack!